Det är det för mig. Jag får lite inte han! Alltså det är lite mycket. Han förlorar inte när du ska slå det. Alltså, det är mörkt och jag är på en jag är så trött. Fast jag vill bara titta på en bäst film om Jack Frost. Den heter Race of the Guardians. Och jag älskar den så mycket. Jag kan titta på datorn om jag vill på film. Men stackare, om ni ser den, snälla skicka den åt mig. Näverulsgatan 24. Min brevlåda som någonting med C. På den bredvid dörren. Längst ner, okej? Hejdå. Snälla.